Härligt. Nu har jag bjudit in en annan gäst som också har börjat förbereda julen. Och det är Pernilla Wahlgren som sitter kvar. Ja. Jag vet att det som står framför oss här är någonting som du vill ta med dig hem. Jag har fått order att jag ska ta med mig lite grann. Hej, välkommen. Jag ska på gymmet sen. Så jag måste... ja, men du trycker in några innan så får du lite energi. Det är kalorifattigt, va? Ja. Vilken är godast? Noll kalori. Oj, nu händer det grejer här. Ja. Vilken är godast? Det beror på vad du gillar. Jag tror att de är typ lika goda. Ta gärna varje. Pernilla, nu. Härligt. Alltså, det ser verkligen ut som så här, typ perfekt tv-mat. Ja, kolla. En tuff. Så nu har han tyst ett tag. Okej. För det här är ju någonting som du håller på jularna, har man förstått. Precis. Julgodis. Är det en sån där prakt... Mamma, när det gäller såna grejer? Nej, det är verkligen inte. Men just till jul, då är det så himla kul att faktiskt äta julgodis och framförallt göra det själv. Mm. Och just så här, samla liksom, vänner och barn. Och men då står du ihop och gör det här, för det är bra. Då jag är det... Ja. Ja, men jag säger det, man ska inte slå knut på sig själv. Det ska inte vara så att man står ensam och alla andra ute och handlar julklappar, så står man och slår knut på sig själv genom att göra julgodis. Det är bättre att vara ihop med andra. Men det är roligt att göra det ihop. Ja. Men när jag bläddrar igenom din bok här så är det ganska enkla grejer. Mm. Så att det är ju för nutidsmänniskan. Man behöver inte hålla på i timmatal. Nej, men dels är jag ju ingen kock eller konditor, utan jag tycker bara, har ju bara ett matintresse och tycker det är kul att hålla på. Och jag tycker att det ska vara enkelt. Det här till exempel ser ju jättefint ut om man ställer upp det på ett bord. Mm. Men jag menar, det är ju färdiga marshmallows som man bara köper och doppar i smält choklad och lite. Och sen så är det så det här lilla garnityret på. Ja, precis. Och sen mycket av det i boken också, eller det som är med julgodis överhuvudtaget, är att du behöver ju inte baka. Du behöver inte hålla på, folk är rädda för ugnar och grejer, utan... Och vad det är för... Men vänta att jag ska säga. Det här måste du berätta vad det här är. 13 extra. Ja, det är hemmasnickers. Mm. Så det är typ en egen snickers. Och vad betyder det? Att det är jordnötter? Jordnötter, och sen är det cornflakes och såna här rice crisps. Mm-hmm. Lite smör, sirap, grädde. Lite smör. Och sen är det choklad ovanpå. Och så choklad naturligtvis. Mm. Och sen de här, de måste smaka, de är jättegoda. Det här är... Men du ska ju till gymmet sen, så det är bara att köra. Ja, plus jag får kika en timme extra. Ja, men du vet, chokladbollar har man ju alltid gjort med, även när man var liten också. Det här är ju då julvarianten. Så att det är ju... Håller du inte med nu? Ja, jag tycker att du ska smaka den. Så det är mandelmassa. Mandelmassa, kakao. Smör, och sen så rullar du då det i pepparkakssmul. Ja, det var det jag tänkte säga. Det är det som är julkänslan. Precis. Mm. Ja. Fick den godkänt? Vad himla tur att du var här som kunde provsmaka allt. Ja, men jag har lovat Tom att han ska få ta med sig allting hem. Det här är ju någonting också som är spännande. Det är liksom popcorn, ser ut som. Det börjar man se alla möjliga popcorn. Rosa, gröna. Ja, precis. Det där är ju, alltså, amerikanerna älskar ju söta popcorn. Mm. Vi har inte ätit det så mycket i vårt land. Men det är också samma sak. Du smälter strösocker och smör. Eller poppar popcorn först. Ja, du måste nästan smaka det. Ja, så smälter du strösocker och smör. Som du det är ju stor häller över. Ja, men det kan ju bryta. Nej, det går inte. Häller över. Och sen så smälter du choklad. Mm. Och ringlar över. Så det är jätteenkelt att göra. Och ser väldigt kul ut. Det ser ju kul ut. Och... De är ihopklibbade flera stycken alltså. Mm. Vad vill du ha mer? För det är mer grejer här. Vad är det där borta i burken? Det är samma sak. Det är popcornen. Jag ska knäcka och kolla. Fudge. Åh, det gillar du. Gud vad bra. Vad härligt. Det är bra att du var här. Ja. Och sen är det då... Vad är fudge egentligen? Är det kola bara? Ja, det är en liten torrare variant av kola. Och hur får man det då? Den var inte så torr. Ja, det är smör och choklad som du smälter med sirap, grädde, glukos. Inga kalorier alls. Inga kalorier alls. Och sen har du då kola här. Men är det att man rör kortare eller längre tid med när det blir den här konsistensen? Det är väl glukosen som gör det framförallt. Lite mer porös. Ja, när du värmer upp så där och får den här. Jaha, vilken ska vi utnämna som vinnare här då?
Åh, det var svårt. Jag vet inte, jag tog en sån där. Du tog en sån. Knäck är min favorit. Ja, men då har jag inte tagit. Och knäck, det kan du ju göra. Här är det en knäck med mandlar och så är det en knäck med kokos. Då kan det vara som helst i knäcken. Nej, kokos gillar inte jag. Nej. Och det älskar jag. Vilken jag var kokos? Jag tror du fick en med kokos. Ja, men det här är kokos. Det är bästa jag vet. Yeah. Mm. Ja, vad bra. Nej, men här är den jag med nötter. Väldigt, nu har inte jag ätit. Det? Med nötter. Vad är det du vill vad ha? Här, kokos. Ja, men ja, men Nej, men det är det som är kul att man kan experimentera själv och hitta på. Gillar man lakrits kan man ju ha i det. Ja. Du vet ingenting. Alltså just nu. Nej, men jag har inte ätit frukost än så jag kände att jag kanske inte ska börja dagen. Men jag kan ta en sån. Jag tycker att de där är så goda som är. Ja, den där tycker jag var lite rolig. Den tycker jag är så god. Den var innovativ och bra. Du, har du tagit med böcker? Ja. Förutom din egen bok. Men den har vi talat om. Den finns ju här. Den har jag tagit med. Mm. Där står alla recept. Mm. Ja, där står alla. Oj, det här var ingen bra recept. Ja. Fastnar inte. Fastnar inte den här. Mm. Ja, men kolla lite värre. Men det är bra, då kan du berätta om din bok. Så. Jag är ingen storboksläsare. Nej. Som Tom, utan jag gillar ibland att försjunka mig in i en bok. Och, oj, det var väldigt öppet här, såg jag. Sitter och visar hela dekoltagen. Jag är inte för mig för tv-tittarna. Ja, vi tittar bara på godiset. Så, bara så att jag gillar väl lättlästa böcker kan man säga. Som man kommer in i fort. Mm. Och Kajsa Ingmarsson har ju skrivit flera lättlästa böcker. Mm. Som jag har läst, de andra också. Men den här tycker jag är jättebra. Vi lägger den så får vi fånga den med kameran. Någonstans inom oss. Den berätta vad den handlar om. Vilken genres deckare? Nej, det är det absolut inte. Det handlar om en tjej som vill ta livet av sig. Och hon gör det också. Jag är lite svårt om man ska avslöja, men nej, det får inte jag. Nej, det får man inte göra kanske. Nej. Fast man kommer ganska snabbt in i. Aha. Men det handlar om liv och död och ensamhet. Hon tar livet av sig och hon ångrar sig kan man säga att hon gjorde det. Mm. Hur vet du det? För jag har läst boken. Men Pernilla, om man tar upp det här som vi har pratat om här hela veckan, det är ju ensamheten. Mm. Har du känt av det? Hade Linda Lampenius som artist som alltid var omgiven av människor som alltid känns ensam? Mm. Ja, det kan man ju absolut göra. Som artist har man känt sig ensam ganska många gånger när man sitter på ett hotellrum själv. Någonstans på turné och sådär. Men den ensamheten tycker jag om. Där är jag som Tommy. Mm. Jag älskar faktiskt att vara för mig själv perioder. Sen är klart är jag ju ensam eftersom jag då inte lever tillsammans med en man. Mm. Men jag känner mig inte ensam tack vare mina barn. Mm. Och det är otroligt tacksam för, måste jag säga. Så finns det ju de som känner att efter en skilsmässa blir man plötsligt inte bjuden, var en kvinna som berättade. Utan då blev det parmiddagar och sånt. Då blev det en större ensamhet än vad den. Nu är det ju många som lever ensamma med barn och sådär. Så jag kanske inte ingått. Jag har inte, de förhållanden jag har levt i har inte varit så att vi äter parmiddagar kanske direkt. Så, så det har jag inte känt direkt. Och jag är inte främmande för. Är det par så kan jag lätt gå ändå på middag. Mm. Jag känner inte att jag sitter som loser. Vi lever i ett ganska gammaldags system trots att världen håller på att förändras så mycket. Börjar inte det upplösas ganska mycket? Jag hoppas det. Men hela Kungsholmen är full av singlar. Ja. Är det så? Det är dit jag ska alltså? Ja. Det är det singeltätaste i hela Sverige. Ja, det är förr var det ju pensionärerna som var. Ja, singlar. Så har det gått upp. Mm. Ja, nej, men man behöver ju inte vara ensam för att man är singel. Man kan ju leva på olika sätt. Men det är något skamligt. Det är väldigt så, nästan lyx att säga att man väljer sin ensamhet. Men att inte välja ensamhet, det är ju något som är skamligt. Ja, förstår man ju. Många människor vill inte berätta. Ja, men det tror jag ligger mycket att om du är ensam så att du inte blir bortbjuden eller medbjuden. På 50-talet var ensamstående mor, det var ju hemskt. Det var väldigt mycket skvaller. Ja, inte det menar inte jag. Ja. Men om du sitter ensam och inte får vara med så att säga. Nej, det måste vara vare sig gammal eller ung. Har du gjort någonting som jag tycker? Nej, jag tror inte det är så enkelt. Jag tror man kan hamna i den situationen. Tänk om jag inte hade haft, nu har jag ju otroliga vänner. Jag har en otrolig familj och allting. Men hade jag inte haft det, då hade jag ju varit själv liksom. Mm. Säkert, så att det. Och det krävs mycket kanske att man ska ta sig ut utanför det här. Jag ska nämligen imorgon prata i programmet om en företeelse som heter hikikomori. Vet ni vad det är? Nej, nu får jag lära mig någonting nytt. Hikikomori, nu skulle jag säga. Hikikomori heter det, japanskt. Och det handlar om
unga människor som sitter ensamma och inte kan ta sig ut. Börja kanske med att de sitter hemma vid datorn och sen blir det här barriären bara större och större.